323, Rita Grafentil. Kan ska vi A. Y är lika med 2x subtraherar med 3. Det som är viktigt här är att ni kan göra värre tabell. Ni kan börja med det enklaste. Jag brukar göra att det är 0 som enklaste och det räcker med 2. Men jag ska göra med 3 så att det är säkert ställa. Så här gör jag 0, 1 och 2. Så om x är 0 här så har jag y är lika med 2 multiplicerar med 0 så tar jag med 3. Så har jag negativ 3 där. När x är 1 så y är lika med 2 multiplicerar med 1 så tar jag med 3 så har jag negativ 1. Den här blir negativ 1, 2 så tar jag med 3, negativ 1. Y är lika med 2 multiplicerar med 2, alltså x är 2. Så tar jag med 3 så ser ni att det blir positiv 1. Det räcker med den. Jag ska ta fram min graf. Jävla då. Okej, nu ritar jag. Jag har 0, negativ 3. Så har jag den här punkten. Och sen har jag 1 och negativ 1. Den här punkten. Och sen 2, positiv 1. Den där punkten. Så ser ni att de är i samma linje. Kan jag se här då. Där är mitt linje nu. Oändligt på båda sidor. Okej. Ska vi titta på B. B. Vad säger B? Ja, kanske jag kan göra B här nära. Därför vi behöver visa. Graf senare. Så vi har 2y. Är där med 3x. Så tar jag med 8. Är lika med 0. Vad ni kan göra är ni kan läsa ut y. Så har jag. Om jag subtraherar båda led med 3x. Tar med båda led med 3x. Är där med 8. Är där med 8. Så har jag. Den här är 0. Det här är 0. Så har vi 2y. Är lika med. Negativ 3x. Och där med 8. Sen dividerar vi båda delen med 2. Båda delen med 2. 2. Så har vi y är lika med. Negativ 1,5x. Om ni vill det. Och där med 4. Så om vi har x och y. Vi ska bara ta 3. Men ni måste tänka att jag har 1,5 här. Jag vill inte ha 1,5. Eller någon decimal. Så jag kan tänka 0 fortfarande. Men den här gången så kan jag använda 2. Och sen 4. Varför det? Därför när jag multiplicerar den här med 2. Så får jag en hel tal. Även när med 4 så får jag en hel tal. Ska vi titta. Så i är lika med negativ 3,5 multiplicerar med 0 och där med 4 så har vi 4 där. Sen y är lika med negativ 3,5 multiplicerar med 2 och där med 4 så har vi negativ 6 dividerar med 2 är negativ 3. De tar egentligen varandra där så har jag positiv 1. Och den andra y är lika med negativ 3. Dividerar med 2. Multiplicerar med 4. Addera med 4. Det här är negativ 6. Addera med 4. Det är negativ 2. Så är vi redo att sätta in dem. Ska bara ta bort alla punkter. Eller ja, det går bra att inte ta bort den. Så vi ska se 0 och 4. 0 och 4. Där är det. Och sen har vi 2 och 1. 2 och 1. Där är den. Nej, låt. Det var fel. 2 och 1. Där ska det vara. Där. Samma punkt som där. Och sen 4, negativ 2. 4, negativ 2.
Hoppas de hör till samma grupp, samma linje då. Ska jag rita linjen nu? Så vi... Ja, de är i samma linje. Så ska man rita. Det viktigaste är att ni vet hur man gör värdetabell. Om ni ska rita för hand, men om ni ska rita för miniräknare så kanske jag kan visa hur man använder miniräknare. Men om ni har Casio 9750, jag ska ta fram den där. Ja, i vanliga fall, det här är screen receive för min FX9750 Casio. Så i vanliga fall så ser ni den här som blinkar. Och det finns matt i där. Vill ni välja graf så trycker ni meny. Eller menu. Menu. Och sen går ni till graf och sen exe. Så kommer ni till den här. Sen skriver ni bara. I är lika med där redan i den. Så ni behöver inte skriva i. Så skriver ni bara 2. X är i under alfa. Den knappen alfa röda. Där är en x. Subtrahermetri. Så om ni vill se hur det ser ut så draw. Det ser ut som den vi gjorde i alla fall. Innan. Och den andra exit igen. Och sen den andra tar vi så här. Vi har löst den så har vi negativ. Jag skulle ha en parentes där. Negativ 3 dividerat med 2. Och sen har vi x fortfarande. Adderat med 4. Så skulle jag göra, och då tar jag enter, eller exe, sen draw. Så ni ser exakt samma som ni har i eran bok. Men om eran lärare säger att ni ska göra det för hand, ni måste, inte ett måste. Men det hjälper att göra med värdetabell som vi har gjort här.